Hej! Max från Hotscreen här. Idag tänkte jag visa hur du gör för att lyckas med applicering utav transfer på Gore-Tex material. Så här har jag en Gore-Tex-jacka och eftersom det här plagget det är ju speciellt framtaget för att stöta bort saker som vind, regn och kyla så kan det uppstå lite problem vid applicering av transfer. Men det finns några små saker som man kan ha i åtanke och de tänkte jag gå igenom med dig idag. Först och främst så bör du alltid dubbelkolla att du har rätt inställningar på din transferpress utifrån val av din produkt. Har du valt att trycka vår stark så ska du alltid ha 160 grader i temperatur och cirka 15 sekunder i tid. Har du valt att trycka vår produkt flex så ska du istället sänka temperaturen till 130 grader. Men du ska ändå ha samma tid vid applicering, cirka 15 sekunder. Och nu när vi har en lite mindre underplatta här så har jag valt att sänka trycket på maskinen till 2 bar ungefär. Rekommenderat tryck på mindre underplattor är 2-4 bar och har du en lite större underplatta så ska du ha cirka 4-7 bar. Steg 2 i den här processen är att vi ska förvärma plagget. Och beroende på om du har valt stark eller flex så ska du förvärma plagget i 160 grader eller 130 grader. Eftersom vi ska applicera stark så är det 160 grader vi ska förvärma plagget i. Och detta gör vi genom att trycka ner värmejärnet direkt på plagget. Och den kommer vara där i cirka 8-10 sekunder. Och detta gör vi för att skapa bästa möjliga förutsättningar för en korrekt utförd applicering. För fibrerna i plagget drar då ihop sig någonting innan. Efter att ha förvärmt plagget så tar du då din transfer som du vill applicera. Placerar ut den på önskat ställe. Se till att den ligger rakt och snyggt. När vi är nöjda med placeringen så tar vi helt enkelt vår transferpress och så påbörjar vi appliceringen. När värmejärnet går upp av sig självt så är appliceringen helt klar. Vi drar då helt enkelt bort plastbäraren. Kolla så att resultatet är bra. Tycker du att allt ser bra ut så har du precis lyckats med en applicering av transfer på Gore-Tex.